Det handlar ju om någon slags frustration över att den jag är och den jag förväntas vara inte är samma person. Och det är det som är utgångspunkten för allt jag gör egentligen. Det börjar oftast med orden, att jag kommer på ord när det gäller mina tecknade serier i alla fall. Och då skriver jag ju ner dem bara i mitt block som jag alltid har med mig. Och det är ju viktigt att ha med sig i blocket så att man kan skriva ner det. Så kanske man kanske gör någon liten teckning bara för att komma ihåg lite sådär. Och sen börjar jag teckna, och tecknandet går ganska fort. En enrutning är jag liksom klar på en dag om jag har manuset klart. Men då, å andra sidan, så har jag ju manuset ofta. Även fast det bara är en ruta så kan den ha tagit ibland liksom ett par dagar. I teckningarna så ligger liksom skissen under. Det är liksom aldrig så att jag liksom först skissar på ett papper och sen tar ett nytt papper och gör färdigt, utan liksom det är hellre då att det får bli lite skrap och sånt kvar. Så jag håller på och gnetar ofta ganska mycket på samma papper liksom, och flyttar och grejer och liksom, det där var inte bra, då får jag göra om det. Men då gör jag inte om det på ett nytt papper oftast, om det inte är helt kört liksom. Utan jag liksom hellre tippexar över eller klipper ut nytt och klistrar på och sådär. Jag brukar få frågan om varför jag gör så, varför det är så dystert liksom, eller varför det är så tungt. Men för mig är det tvärtom, att det, liksom, det börjar kanske med någonting som är tungt, alltså en tung känsla, men sen är det liksom, sen så tar jag mig upp ur det genom att göra någonting av det. Så att, det är inte så att jag gräver mig ner i saker, utan snarare tvärtom, att jag liksom försöker klättra upp ur någonting. Det är också såna frågor som jag brukar få om varför jag gör mig själv på det sättet, eller den figuren som är närmast mig. När jag inte ser ut så i verkligheten, men jag tycker ju att jag ser mer ut som den figuren än som jag ser ut när jag tittar mig i spegeln. För det är ju ändå liksom, den bilden man visar upp är ju ändå inte den man är. Det är ju ändå bara ett skal liksom. Så det är väl, jag gör väl sådana figurer som jag känner att jag känner mig hemma med, som känns liksom nära mig själv. Samtidigt är det en sån sak som jag också skulle vilja förneka lite grann, för att på det sättet så jag skulle ju inte vilja vara så ärlig som jag är i mina serier hela tiden privat, för det skulle bli för jobbigt liksom. Så att, på det sättet är det skönt att kunna liksom så här gå in och ut i det liksom, att man inte är i det hela tiden. Så att, därför så tycker jag också att det är skönt ibland att säga att nej, men det har ingenting med mig att göra, fast det, jag ljuger ju, och det fattar ju alla också liksom. Det är klart att det handlar om mig liksom.